Dalmåleri kallar vi idag det folkliga måleri som utövades av självlärda målare i Dalarna från slutet av 1700-talet till omkring 1870, det vill säga i ungefär 100 år. Dalmåleriet växte fram i den del av dåtida Dalarna där jorden, skogen och djuren inte gav tillräcklig försörjning åt familjen. Därför gav sig många iväg på arbetsvandringar, vilka innebar säsongvisa arbeten på annat håll i landet, ofta i Stockholmstrakten, på byggen, i vedgårdar och industrier. I detta bondedalarna bodde folket i sina timmerstugor. Inredningen bestod huvudsakligen av väckfasta möbler, sängar, bänkar, hyllor och skåp och ett bord på golvet. När stugorna fick bättre eldstäder med riktig rökgång och rummen blev mindre sotiga började folket pryda sin vardagstillvaro. De lät till exempel måla sina möbler. En yrkeskår av arbetsvandrande målare växte så småningom fram. Först i Rättviks socken, därefter i Leksand och i några andra. Möbelmåleriet var början. Ur det växte så dalmåleriet med sina figurer fram. Världen var egentligen rätt liten. Den bestod av hembyn, grannbyarna och kyrkbyn med kyrkan. Till kyrkan begav man sig mest varje söndag för gudstjänsten men också för att få en pratstund på kyrkvallen. Kyrkans värld var alla väl förtrogna med. Det var också härifrån som dalmålarna hämtade större delen av sina motiv. De flesta människor kunde sin bibel även om de inte kunde läsa. Ordet blev bild på dalastugornas väggar. Förlagorna hämtades ur rikt illustrerade figurbiblar. Jesu intåg i Jerusalem, så som förlagan såg ut och som Back-Erik Andersson i Ulvi målade samma scen. Eller profeten Elias färd till himlen, i Gamla testamentets illustration och så som Vinter Carl Hansson målade händelsen. Erik Eliasson hette en skåpmålare i Rättvik. År 1781 var han på arbetsvandring med sitt måleri och kom till Backhansgården i kyrkbyn i Svärdsjö socken. Här målade han ett stort skåp hos kyrkvärden. Starka färger med tydliga blomformer. Så ställde skåpet i klädstugan och sen började Eliasson måla på väggarna. Den ena bilden efter den andra. Den gode herden ur Saltaren. Kärleksparet ur Höga visan, en älskad bok i Gamla testamentet. Berättelsen om Simson och Delila och många fler. Eliasson, liksom alla de dalmålare som kom efter honom, var kunnig i Bibelns värld. Ett år senare, 1782, målade Erik Eliasson en rumsinredning i Julbäck, Siljansnäs. De fyra årstiderna gör han som dörröverstycken i denna blomstrande, sirliga och praktfulla interiör. Alla förlagor till trots, dalmålaren ger åt bilden sin alldeles egen tolkning. Han målar sina figurer som helgdagsklätt sockenfolk där hemma. I Bibelns värld vandrar Leksands kvinnor och Leksands karar hemvant omkring. Och som ståtlig utfyllnad i bilden, eller som en central form, den för varje målare karakteristiska kurbitsen. Den som kommit att bli dalmåleriets signum. Men det är inte förrän på 1890-talet som namnet kurbits kom att stå för dalmåleriets blomma. Ordet kurbits fanns i vår gamla bibelöversättning och avser den växt utav pumpasläktet som Gud lät växa upp och skänka skugga åt profeten Jona utanför staden Nineve. De flesta målarna kom från Leksand, där byn Ulvi under en period verkligen blev dalmålarnas by. Därifrån kom till exempel Back-Olof Andersson, han som målade den franske kejsaren Napoleon, här kallad Bondepart,
Vi ser hur en soldat avlossar en salva från sitt muskedunder i ryggen på kejsaren. Nu rider bondepart undan, lyder texten. Juvas Anders Ersson målade kring 1820-talet flera interiörer som än idag finns bevarade, och han gjorde också den stora familjetavla som skildrar en Leksandsfamiljs öde. Familjen fick 9 barn som alla dog. Längre fram utökades målningen då familjen fått ytterligare 2 söner och 1 flicka. Ovanför kurbitsen berättar 5 stjärnor om lika många missfall. Hela den kungliga familjen med Karl den 14 Johan i spetsen porträtterades av en annan Ullvi-målare, Back Erik Andersson. Här känner vi också igen empirens stildrag och dåtidens militära mode. Då som nu intresserade kungligheterna. Särskilt som vi fått en ny dynasti på tronen, en marskalk från Frankrike. Så man målar kung Karl Johan, drottning Desideria och kronprinsen. Ja, till och med den ryske tsaren får sitt porträtt. Ryske kejsaren till häst som herre ville bliva, alla Europas konungar fördriva. Den konstnärligt främste av dalmålarna kom från Yttermo by i Leksand. Hans namn var Vinter Karl Hansson. I Bingsjö, byn i Rättviks Finnmarker, har han fyllt Danielsgårdens sommarstuga med sina bilder. Praktfulla dekorationer i en frisk färgskala. Hans kurbitser växer ut till färgsprakande festblomster. Här finns både rosur och blommor som växer både vinter och sommar, har han skrivit på en av sina praktfulla kurbitser. Vinter Karl dog 1805, endast 28 år gammal. Dalmålarens redskap var enkla. Sömska Lars Larssons och Bjursåsmålaren Mats Persson Stadigs målarutrustningar finns bevarade. Med sina färgburkar, penslar, hällen där färgen revs, stämplar utskurna i trä att använda till bårder, mallar och schabloner i papper. De första målarna i slutet av 1700-talet målade på väv. Men snart började man använda papper. Arken fogades samman till stora väggstycken. Färgen som användes här var limfärg, det vill säga en blandning av lim, krita och färgpigment. När de tryckta tapeterna kom och under senare delen av 1800-talet blev billiga, betydde det slutet för dalmåleriet.
Bilder från vardagslivet var mer sällsynta i dalmålarnas produktion. Några finns dock bevarade, som här Hjält Per Perssons interiör från en skomakarverkstad och Lindlars Mattssons fyra skräddare i arbete med att märka, klippa och sömma, samt tre läxanskarar med räcknaglar, det vill säga redskap för skinnberedning i händerna. Det är alltså inga glas man håller i. Flera dalmålare har skildrat människans åldrande. Enkla bildtryck som bland annat Ålderstrappan fanns att köpa. Och Vinter Carl Hansson har i flera målningar givit sina versioner av detta motiv. Mjölnaren här är ingen vanlig mjölnare. Han sköter den så kallade ungdomskvarnen. En önskedröm som också fanns att tillgå som enkelt tryck. Här kan gamla käringar malas om och bli unga på nytt. Männen kommer dragande med sina käringar och efter behandlingen i den magiska kvarnen på väg nerför trappan säger de belåtet: Nu är hon täcker som en ros, kan jag med nöje sova hos. Dalmåleriet har enkelhet i innehållet. Klarhet i kompositionen och kraftfulla färger. Därför kan man än idag läsa, förstå och röras av dessa bilder. Vi, lika väl som de människor för vars väggar det en gång målades.